Hur många är det som har skjutit med pilbåge då? Jag har aldrig skjutit. Nej, inte aldrig. Jag tror när man var liten. Jag har faktiskt varit pilbågeinstruktör. Det också? Mm. Jaha. Nej, jag kör den taktiken att jag utger mig för att vara mycket bättre än vad jag är. Och se om det funkar. Jag kallas Robin Hood. Nej! Ja, ja, alltså detta påminner jävligt mycket om höjdhopp alltså. Nej, det är Patrik som verkar skjuta en del. Vi andra känns inte som att jag tror att det blir lite mer tillfälligheter. Du sätter hög press på dig själv nu. Det verkar som Patrik har gjort det tidigare någon gång, så att det är mycket möjligt att Patrik tar stjärnan den här gången. Ja, mina herrar, det är dags för bågskytte. Patrik, vem tror du är pricksäkrast i gänget? Ja. Du? Ja. Vad baserar du det på? Jag har skjutit mycket pil back in the days.